Gången på den här serien, den sjunde gången, och jag tycker det har varit väldigt roligt, ganska tufft, så att det känns skönt på ett sätt att det är slut, men samtidigt lite tråkigt, för det har varit väldigt, väldigt roligt. Välkomna hit ikväll. Vi ska ta och be tillsammans innan vi går igång med undervisningen. Och det kommer vara, alltså jag kommer att göra en slags sammanfattning på slutet av hela serien, tänker jag. Ja. Men vi gör som vanligt, jag gör liksom ingen kort summering av förra gången, utan det finns sammanfattningar där nere att plocka av de förra gångerna. Så. Men nu ber vi tillsammans. Herre Jesus, jag tackar dig för att vi får samlas här ikväll och studera ditt ord, Herre. Tack att vi får göra det tro att du själv är här. Tack Jesus att du som är Gud var beredd att lämna härligheten i himlen. Du gör detta för att ge ditt liv på ett kors för att sona våra synder. Tänk att du som är Gud är beredd att offra dig för din egen skapelse. Ja, att du är beredd att offra dig för oss var och en personligen. Tack Jesus att du gav ditt liv för att rädda mig, för att rädda oss var och en. Men tack Jesus att du inte bara dog, men tack att du också återuppstod och lever idag. Och att vi har en levande frälsare och herre i dig. En frälsare och herre som vi idag får möta, som idag rör i våra liv, som idag förvandlar våra liv, som idag upprättar. Men tack att vi också därmed får se fram emot att en dag ska du också komma tillbaka och återställa hela den här skapelsen så som du från början hade tänkt det, herre. Och tack att vi ska få vara med. Tack att vi får läsa, som vi gjorde här för några veckor sedan, om den stora vita skaran inför ditt tron, som där står att de hade tvättat sig i ditt blod, Jesus. De var rena, inte för att de själva hade presterat ett perfekt liv, utan därför att de var tvättade i ditt blod, herre. Jag tackar dig att det är en verklighet som vi får leva i, och vi får själva också tro på att vi ska stå där en dag. Vi ska få vara med, herre, in i evigheten med dig. Och tackar dig att det som räknas är tron, herre. Att vi genom tron på dig får äga detta fantastiska hopp. Nu ber jag att du ska vara med oss ikväll. Du ser oss som är samlade här. Du ser vad vi har burit med oss. Du ser den som är tyngd kanske av bördor, av oro, av något bekymmer just nu. Tack att vi får be att du ska bara möta den personen, herre. Och så ber jag att du ska vara med oss ikväll. Jag ber om din hjälp att undervisa och dela det jag har på mitt hjärta, så att det blir rätt, herre. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Upplägget ikväll kommer vara så att vi kommer börja med att tala om tusenårsriket. Sedan så ska vi tala lite grann om domen och om evigheten. Och sen så ska vi landa i en slags summering av hela serien och lite korta reflektioner på slutet från mig utifrån det. Och det här är ett rykande färskt bibelstudium. Jag blev klar 17:30 typ i eftermiddag, så att det är rykande färskt. Vi hoppar rakt in i Uppenbarelseboken kapitel 20, och så ska vi läsa vers 1 till och med 10. Det står så här. Och jag såg en ängel komma ner från himlen med nyckeln till avgrunden och en stor kedja i handen. Och han grep draken, den gamle ormen som är djävulen och Satan, och band honom för 1000 år. Sedan kastade ängeln honom i avgrunden och stängde och förseglade den över honom, för att han inte mer skulle förleda folken förrän de 1000 åren nått sitt slut. Därefter ska han släppas lös för en kort tid. Och jag såg troner, och det som satt på den fick rätt att döma. Och jag såg själarna av dem som blivit halshuggna för Jesu vittnesbörd och Guds ord, och som inte tillbett vilddjuret och dess bild eller tagit emot märket på sin panna eller sin hand. De levde och regerade med Kristus i 1000 år. Men de andra döda levde inte förrän de 1000 åren hade gått. Detta är den första uppståndelsen. Salig och helig är den som har del i den första uppståndelsen. Över dem har den andra döden ingen makt, utan det ska vara Guds och Kristi präster och regera med honom i 1000 år. När det 1000 åren nått sitt slut ska Satan släppas ut ur sitt fängelse, och han ska gå ut och förleda folken vid jordens fyra hörn, Gog och Magog, och samla dem till striden. Deras antal är som havets sand. Det drog upp över hela jordens vidd.
och omringade det heligas läger och den älskade staden. Men eld kom ner från himlen och förtärde dem. Och djävulen som hade förlett dem kastades i sjön av eld och svavel, där också vilddjuret och den falske profeten är. Och det ska plågas dag och natt i evigheters evighet. Det som händer här, det är att Satan fängslas. Och det står att han fängslas för 1000 år. Sen sker då något som kallas för den första uppståndelsen. Och här kan man ju direkt ställa sig frågan, för det står ju uppräknat här att det här är sådana som då har, så att säga, vägrat ta emot vilddjurets märke, som har dött för sin tro på Jesus liksom under vedermödan. Och man kan fundera, är det här en uppståndelse bara av martyrer som har dött i tron på Jesus under liksom den här precis sista tiden innan Jesus kommer tillbaka? Eller markerar det här faktiskt uppståndelsen av alla troende? Och jag tror att det är det sistnämnda. För jag har svårt att hitta fler bibelreferenser till 3, 4, 5 uppståndelser. Utan det finns egentligen... Egentligen i övriga bibeln så finns det bara, kan man säga, referenser till en uppståndelse. Så att det här, bara att det finns en första och en andra, är någonting helt nytt som kommer med uppenbarelseboken. Men jag tänker därför att det här handlar om uppståndelsen av alla de troende. Sen står det då att de uppstånden regerar med Kristus i 1000 år. Och här kan man ju då fundera, är det här 1000 bokstavliga år? Eller är siffran 1000 symbolisk för en väldigt lång tid? Kanske den då står i kontrast till vilddjuret som då har fått 3,5 år på sig. 42 månader, 1260 dagar. Ni känner igen, samma period har liksom omtalats på flera olika sätt. Ska de här perioderna tolkas bokstavligt? Eller är det här mer en symbolisk, att säga att vilddjurets tid är väldigt kort och begränsad egentligen? Medans liksom... tusenårsriket vi talar här är en väldigt lång period när Kristus regerar. Där kan man ju då diskutera. Jag tänker inte fastna just i den detaljen. Om det är exakt 1000 år eller om det är en jättelång period symboliskt. Men det som händer sen, det är då att Satan släpps lös igen. Går ut för att förleda folken. Samlar en massa människor och kungar och så vidare till sig. För ytterligare en strid mot Kristus. Men det slutar med att det regnar ner eld från himlen och förtär dem. Och så sist så fängslas också Satan. Inte bara fängslat, utan han kastas till sist också då i eldsjön. Och det här är en väldigt märklig händelse. Eller en märklig text. Varför ska Kristus regera i 1000 år, sen ska Satan släppas lös igen, och återigen ska vi få ett slag vid Jerusalem, eller vad nu den heliga staden ska stå för, och sen går vi in i evigheten där liksom ska bli fred för alltid? Det här är ju en väldigt märklig text. Det finns ingen annanstans i Bibeln som egentligen återberättar att det ska bli så här. Snarare får man ju känslan när man läser de andra profetierna att när Jesus kommer tillbaka, sen är det fred för alltid. Så det här har ju då gjort upphov till en hel del diskussioner och debatter teologiskt. Hur ska vi tolka detta så kallade tusenårsrike? Och det finns många olika versioner, men det finns 3 liksom grundvarianter till hur man tolkar det här tusenårsriket. Det första kallas för premillennianismen. Pre, före, millennium, 1000 år. Och premillennianismen tänker alltså att man läser texten precis som det står i uppenbarelseboken. Jesus, vi får en vedermöda, Jesus kommer tillbaka, 1000-årsrike, Satan släpps fri och sen domen och evigheten. Precis så som det står. Och det kallas då för premillennianismen. Men det finns då 2 alternativ till det här sättet att se 1000-årsriket. Det ena kallas för postmillennianismen. Och då tänker man sig att Jesus kommer faktiskt tillbaka först efter 1000-årsriket. Jag ska förklara det här lite mer alldeles strax. Och sen finns en tredje variant som heter amillennianismen. Som då tänker sig att det finns inget fysiskt 1000-årsrike. Och jag tänker titta lite grann på det också alldeles strax. Men först så ska vi fundera lite grann över
då den här första premillennialismen. Vad talar för att det skulle vara den liksom ändå korrekta sättet att tolka tusenårsriket? Ja, det är ju så. Tusenårsriket läser vi bokstavligen, så att säga, tusenårsriket läser vi bara om i uppenbarelseboken. Och där står det ju i den här ordningen. Ett väldigt starkt argument för att det faktiskt också är så det ska tolkas. Läser vi som det står och tolkar som det står, då blir det ju så här. Då kommer Jesus tillbaka, vi får tusenårsrike, Satan släpps lös och så vidare. Så att det är ett starkt argument för att den här då premillennialismen är den rätta. Och jag tänker så här att vi kanske egentligen inte behöver förstå varför ska Satan fängslas och släppas lös igen. Och alltså, det där kanske vi egentligen inte behöver förstå. Varför ska det vara tusenårsrike eller inte? Alltså, det kanske är någonting som vi kan lämna åt Gud. Men det finns också några andra bibelsammanhang som ändå kan antyda att det skulle kunna vara så här. Och ett av dem det är att profetierna i Gamla testamentet som handlar om Israel och evigheten verkar ändå följa lite olika spår. Vissa av de här budskapen som profeterna har fått talar ju mer om att Messias regerar, styr ett rike som på ett sätt påminner ett jordiskt rike. Han styr från Jerusalem. Andra riken finns på jorden och på något sätt tjänar under. Det är fred, det är rättfärdighet på grund av att Jesus styr. Men samtidigt så påminner världen ganska mycket ändå om den värld vi lever i nu. Det finns ett antal sådana texter. Sen finns det ju andra texter som mer antyder att hela världen är omskapad. En helt ny världsordning. Där djuren lever liksom med lejon och lamm lever tillsammans och så vidare. Det är liksom en helt annan värld i princip. Och då tänker man att den här första kategorin av texter handlar ju om tusenårsriket. Och de andra som handlar liksom mer om en helt omskapad värld, det handlar om evigheten som kommer sen. Hesekiel är också en profet som skulle kunna tala eventuellt om ett tusenårsrike. Även om man inte använder det begreppet. För om man tittar på kronologin i Hesekiel. Vi talade om Hesekiel förra gången, ni som var med. Bland annat. Så ser vi att i kapitel 33-37 beskrivs igen och igen hur Israel återsamlas i sitt land. Och så kronan på verket är att Messias regerar och det blir fred på hela jorden. Och så upprepas det ett par, tre gånger under de kapitlerna. Sen insprängt i det här så kommer då kapitel 38-39 som faktiskt beskriver ett krig. Där Gog i Magogs land samlar härskare med sig och tågar till Israel, till Jerusalem och belägrar det. Men blir besegrad. Och Gog i Magogs land i Uppenbarelseboken 20 när Satan samlar sina, så att säga, när han har släppts fri och samlar sina, så står det där Gog och Magog som exempel på kungar som han får med sig. Och sen beskriver Hesekiel från kapitel 40 och framåt något som verkar vara en helt ny värld. En helt annan liksom värld. Och det talar ju faktiskt för att det skulle kunna vara så att Hesekiel liksom bekräftar det här. Att Israel återsamlas, får en lång, lång period av fred. Messias regerar från Jerusalem. Det blir fred på jorden. Men sen kommer en period igen av oroligheter, av krig. Och till sist så kommer den omskapade världen. Nu ska det sägas att Hesekiel 33 till och med 37 beskriver ju återsamlandet flera gånger. Och en hel del teologer tänker att kapitel 38 och 39 med Gog och Magog snarare ska kopplas till händelserna i slutet på vedermödan när antikrist samlar sina skaror för att tåga mot Israel precis innan Jesus kommer. Och det är också en mycket, mycket möjlig tolkning. Så det här är ju inte helt glasklart. Vilket som stämmer. Men det var det liksom som används då som bland annat då som argument för den så kallade premillennialismen. Att helt enkelt, vi läser som det står i Uppenbarelseboken 20 och tar det så. Och så får vi liksom kanske lämna att vi inte förstår allt. Nu ska vi ta och titta lite grann då på alternativen. Och vi ska börja med det som kallas för postmillennialismen.
Inom postmillennialismen så tänker man att tusenårsriket är Guds rike i den här världen genom församlingen. Det finns en tanke inom den här postmillennialismen att i Uppenbarelseboken kapitel 20 så startar man om berättelsen igen. Att Satan, när han fängslas, den är Jesus dör på korset. Man tänker alltså att Satan är fängslad nu. Betyder inte att han inte kan verka, men hans liksom förmåga att verka är begränsad i världen. Och så tänker man då att genom församlingens mission så sprids Guds rike allt mer och mer och successivt kommer det dominera världen. Till sist, när världen genom församlingen har återupprättats, när rättfärdighet råder, då kommer Jesus som krona på verket. Och man ser alltså en grundtanke inom postmillennialismen, även om kanske inte alla postmillennialister tror så, men en liksom bärande tanke är ju den här att församlingen är det nya Israel. Om vi tar min bild här borta. Alltså tänker man liksom att församlingen, men församlingen är liksom förlängningen av Israel. Och något återsamlande av Israel i en sista tid ska inte ske. Utan löftena som är knutna till Israel om evig fred, om att liksom på något sätt återsamlas, ja, men det handlar om församlingen. För församlingen är Israel, tänker man, och synonymt fortsättningen på Israel. I och med att det judiska folket på något sätt, många majoriteten av dem inte bekände Jesus som Messias när han kom, så tänker man att därmed har de på något sätt fallit bort. Och istället då så har ju då hedna kristna kunnat komma till. Men kärnan, de som faktiskt trodde, de israeliter som trodde på Jesus, det var det som var kvar av det verkliga Israel. Och sen har vi andra liksom lagts till. Så församlingen är Israel, att något återsamlat Israel ska, man tror alltså inte på det, utan man tänker sig att det här är symboliska texter. Allt det här med hur Israel återsamlas och löftena, det är symboliska texter som handlar om församlingen. En annan tanke inom postmillennialismen är att den första uppståndelsen inte är en fysisk kroppslig uppståndelse, utan det nya livet i Jesus. Det är frälsningen. Den som har uppstått med Kristus, som i Bibeln talar om, har den andra döden inte makt över. Det finns inom postmillennialismen några lite olika versioner. Och först så delar man upp sig lite utifrån hur man ser då på den här vedermödan som vi har talat om. Den vanligaste varianten inom postmillennialismen är att man har en preteristisk syn på vedermödan. Man tänker sig att vedermödan som Jesus talar om och Uppenbarelseboken talar om handlar om antingen Israels undergång år 70, eller kanske ännu vanligare inom postmillennialismen att det handlar om församlingens vedermöda under Roms förtryck. Man tänker sig liksom att du har en kamp här. Djävulen kanske är fängslad, men det finns en kamp här. Och sen finns det till och med då postmillennialister som menar att tusenårsriket inföll när Konstantin konverterade. Därmed startade tusenårsriket, tänker man. Men det har ju inte nått hela världen än. Så det är liksom något som börjar där, men sen som sakta liksom växer och växer och växer och sprider sig. Men det finns andra alternativ. Det finns då de som har mer en futuristisk syn på vedermödan och som kopplar ihop vedermödan med när djävulen släpps fri. Men man kopplar inte till Israel utan då mer till församlingen. Och hur djävulen släpps fri på slutet samlar världens liksom kungar till krig mot församlingen. Det finns en sån version och variant. Sen finns det också de som har mer idealistisk syn på vedermödan. Man tänker det mer som inte en enskild liksom fysisk period eller händelse, utan mer liksom perioder av prövningar av kamp som drabbar kristna och församlingen genom perioder i historien. Så det är en sån fråga som lite grann delar de här postmillennialisterna, hur man ser på vedermödan, även om den preteristiska är dominant. En annan syn som delar postmillennialisterna och som kanske får större konsekvenser på ett sätt, kan få i varje fall, det är synen på församlingens funktion i upprättandet av det tusenårsriket. För det finns då en gren av postmillennialister som ser det här som en väldigt politisk eller social
uppdrag. Man tänker alltså att det kommer en dag när världen styrs av församlingen genom upprättandet av kristna stater. Inte kanske att församlingen ska liksom vara regering och pastorerna ministrar. Kanske inte på det sättet. Men man tänker ändå att församlingen på något sätt, ju fler människor som blir omvända och kristna, ju mer inflytande får församlingen, och till sist kommer kyrkan att på något sätt dominera hela världen och styra, och kommer så genom på det sättet kunna upprätta då kristna stater som tillämpar Guds rikes principer i lagstiftning och så vidare. På det sättet etableras Guds rike i världen. Och om man då är i den grenen, då blir församlingsuppdrag i lika hög grad att verka för rättvisa, miljö och så vidare som evangelisation. Församlingen är lika mycket politisk som andlig. Sen finns det då en annan gren av postmillennialismen som ser det här med bildandet av tusenårsriket mer andligt. Att det kommer liksom inte genom att församlingen jobbar politiskt för förändring utan och lägger sig i politiken och skapar kristna stater, utan snarare genom att människors, så att säga, hjärta förvandlas. Och när alla människor på jorden, eller åtminstone de allra flesta, verkligen har tagit emot Jesus i sina hjärtan och lever som lärjungar, då blir konsekvensen att vi får fred och rättfärdighet och så vidare. Och sen så har jag ju ställt de här två mot varandra. Det finns naturligtvis massor med mellanformer på detta. Det finns också då grupperingar, tankegångar, har funnits periodvis genom historien av en liksom mer extrem variant av den här politisk-sociala, som också kan tänka sig att använda sig av, så att säga, militär makt. Påminner ju en hel del om den islamistiska fundamentalismen faktiskt, även om man kanske inte skulle försvara terrorism och liknande. Men man tänker sig alltså att ja, men de här kristna staterna då, där Guds rikes principer råder, de måste ju kunna på något sätt använda sig av militära medel för att på något sätt breda ut det här, eller på något sätt åtminstone försvara sig. Försvara det som är Guds rikes principer. Det är ju kanske inte en tanke som de flesta postmillennialister skulle ställa upp på, men den finns. Vad har man då för bibelstöd för det här? Ja, en grundtanke handlar ju om att eftersom tusenårsriket är en så pass stor grej som det är, men ändå bara förekommer liksom som en väldigt uttalad, som ett uttalat begrepp en enda gång i Bibeln, och då i en bok som är väldigt symbolisk med en kronologi som inte är helt tydlig. Man menar att det talar för att vi kanske bör tolka det här på ett litet annat sätt än bokstavligt. En annan sak som vi inte har talat om i den här serien, men i Daniel 2 så har kung Nebukadnessar en syn med en staty som har olika delar. De olika delarna representerar olika stormakter. Till sist så krossas den genom att en liten sten rycks loss och följer ner och träffar fötterna. Statyn krossas och sen växer den där stenen och till sist uppfyller den hela jorden. Och Daniel får reda på att den lilla stenen, det är ju liksom då Guds rike. Och man tar det som en intäkt på att man tolkar då att benen och fötterna på den här statyn, det är romarriket. Att romarriket faktiskt gick under tack vare, på ett sätt, Kristus. Och att på något sätt Guds rike, församlingen, ersätter sedan romarriket och växer och uppfyller hela jorden. Det är ett bibelord som används av en del då. Det är också så att de här omtolkningarna som man gör då av löftena till Israel i Gamla testamentet gör ju att man kan använda sig en hel del av de texterna till att försvara sin uppfattning. Eftersom man tänker att de handlar inte om Israel, de handlar om församlingen. Rent historiskt så återigen, jag är inte kyrkohistoriker. Jag har sagt det ett par gånger förut. Så när jag går in på kyrkohistoria så är jag ödmjuk för att det kan finnas andra som vet mer än vad jag gör. Men så långt jag vet så är det här en tanke som föddes någonstans efter att Konstantin hade konverterat, alltså under det närmaste århundradet här efter, så dyker den här tanken upp. Både postmillennialismen och amillennialismen hämtar mycket stöd hos Augustinus, som är mycket av katolicismens förfader. Och man kan förstå det här rent historiskt, därför att det här växer fram då parallellt med det som kallas för ersättningsteologi, även om den
inte, uttrycket inte fanns då. Men det här hänger ihop med tanken att församlingen ersätter Israel. Det judiska folket är inte längre Guds folk, det är församlingen. Och det här liksom, det här hänger ihop. Det handlar ju också om att, jag menar, här så var ju församlingen förtryckt av romarriket. Men när helt plötsligt församlingen får makt, kejsarna är kristna, ministrarna är kristna, generalerna är kristna, så börjar man fundera över, amen, den här liksom kampen mellan den världsliga makten och församlingen. Och alltså, man börjar ifrågasätta hela det perspektivet. Och man ville hitta stöd då, ett teologiskt stöd för varför skulle liksom kyrkan ha en så stark ställning och vara dominant. Så det här tankegodset passade väldigt in i framväxandet av det katolska tänket, där då kyrkan har väldigt stark ställning även liksom på samhällsnivå. Men den varianter av den här sättet att se på tusenårsriket har också funnits också i protestantiska delar av kristenheten. Ligger till grund för alltså de här founding fathers i USA. Ni känner till de här som grundade, skrev konstitutionen i USA. De flesta av dem var postmillennialister. Och när de skriver One Nation Under God, som vi står i amerikanska konstitutionen, så är det utifrån ett postmillennialistiskt tänk. Vi bygger Guds rike på jorden. Med politiska medel. Tanken att USA, liksom det här kristna landet, det kommer utifrån det här postmillennialistiska tänket. Kyrkans öde är att regera jorden. Genom att nationer, kristna nationer, växer fram. Och man tänkte sig USA som liksom förebilden för detta. Vad finns det då för argument mot postmillennialismen? Ja, jag skulle säga så här, ett väldigt starkt argument mot den är ju att det finns ganska lite som talar för att vi ser en sån här utveckling. Bara, alltså, när länder kristnas så är det inte ovanligt att välfärden ökar. Och det är inte så konstigt, att lever fler människor efter Guds rikes principer, det är klart att då kommer det gå bättre. Det är liksom inte så konstigt. Men det är historiskt väl lite som talar för att vi, bara därför att kyrkan blir starkare i ett samhälle, så får vi helt plötsligt rättfärdighet och liksom... Tittar man på hur det funkar så verkar det snarare vara så att ju mer makt i samhället kyrkan har, så är det snarare så att makten korrumperar kyrkan än att kyrkan får samhället att bli mer liksom rättfärdigt. Ett annat väldigt starkt argument mot det här är att det finns inget direkt uttalat bibelstöd. Varken av tanken att församlingen ska styra jorden innan Jesus kommer. Finns ingenstans. Finns inte heller något uttalat bibelstöd av tanken att det ska bli fred och rättfärdighet innan Jesus kommer tillbaka. Såklart att vi ska jobba för det. Vi är Jesu vittnen. Vi ska jobba för fred, för rättfärdighet, för rättvisa och så vidare. Det är självklart, det är en del av vår kallelse. Oavsett hur vi ser på tusenårsriket så är det en del av vår kallelse. Men det finns ju inget uttalat i Bibeln som säger att ja, men det kommer bli fred och rättfärdighet på hela jorden innan Jesus kommer tillbaka. Snarare tvärtom, han kommer tillbaka för att skapa fred och rättfärdighet. Och det är ett jättestarkt argument. Det finns heller inga löften att liksom församlingen ska vara den som är över och aldrig behöva utstå lidande och förföljelse. Tvärtom, församlingen verkar ju blomma när den är förföljd. Många bibeltexter talar ju om att vi ska bli förföljda. Så att det här, alltså, jag har väldigt svårt, även om det finns saker i postmillennialismen som är väldigt attraktiva, så finns det också annat som jag har väldigt svårt att hitta något konkret stöd för. Och framförallt den här tanken att församlingen helt och fullt ersätter Israel som det nya Israel. Tycker inte jag går ihop med de texter som finns. Den här så kallade amillennialismen då, där tolkar man ju tusenårsriket helt i andliga termer. Man tänker att det här tusenårsriket, det är antingen en symbol för Kristi regering i hjärtat hos var och en som tror,
Eller man tänker att det är någonting som sker i himlen. Hur liksom, där råder ju på något sätt Guds, det styr ju Gud. En variant på det är att man tänker sig att tusenårsriket är synonymt med Kristi styre i evigheten, liksom när han har kommit tillbaka efter domen och alltihopa. Men man tänker sig inget tusenårsrike innan domen. Och det gör att man har ju också lite olika uppfattningar om vedermödan. Det kan man ju då ta egentligen lite hur som helst. Jag ser tiden inne från mig, så jag behöver öka på tempot lite. Historisk bakgrund, alltså både amillennialismen och postmillennialismen är född ur samma liksom period. Och har funnits lite, även om det inte hette så, om man inte uttalar det så, så har liksom tankegodset har sin liksom ursprung under första århundradet efter Konstantins konvertering. Men har ju utvecklats som liksom till det är idag i modern tid, men har sitt tankegods där. Vad talar emot? Ja, jag tänker så här att om det inte finns något tusenårsrike, om det bara är en enda stor symbol på någonting, varför överhuvudtaget prata om? Varför skulle Bibeln överhuvudtaget ta upp det här? Även om det bara är en gång i Uppenbarelseboken. Varför överhuvudtaget krångla till det för oss på det sättet om det inte finns? Så jag tycker att den är lite ologisk. Även om jag är lättare att ta till mig amillennialismen än postmillennialismen, så tycker jag fortfarande att den är lite ologisk på något sätt. Så hur ska vi då se på tusenårsriket? Ja, jag drar den slutsatsen när jag tittar på det här, att det som stämmer bäst med Bibeln är den så kallade premillennialistiska synen. Och därför är den jag håller mig till, men jag förstår den inte. Jag kan bara, det är bara att lägga, på något sätt, lägga ner det. Varför det ska vara så här, jag får inte ihop det helt och hållet, men det är det som stämmer bäst. Och då får jag på något sätt bara acceptera det. Så. Nu ska vi gå vidare i Uppenbarelseboken 20. Och läsa ifrån vers 11 till vers 15. Och jag såg en stor vit tron och honom som satt på den. För hans ansikte flydde jord och himmel och det fanns ingen plats för den. Och jag såg det döda, stora och små, stå inför tronen. Och böcker öppnades och ännu en bok öppnades, livets bok. Det döda dömdes efter sina gärningar, efter det som står skrivet i böckerna. Och havet gav igen det döda som fanns i det, och döden och helvetet gav igen det döda som fanns i dem. Och var och en dömdes efter sina gärningar. Och döden och helvetet kastades i eldsjön. Detta, det vill säga eldsjön, är den andra döden. Och om någon inte fanns skriven i livets bok, kastades han i eldsjön. Här samlas liksom människorna inför Guds tron. Och vi läser hur det öppnas böcker. Och de döda döms efter vad som står i böckerna. Och någonstans tänker jag att det här kommunicerar till oss att alla människor kommer på något sätt att stå till svars för hur vi levt våra liv. Vi har ett ansvar för vad vi gör med våra liv. Vi kommer stå till svars för det. Men sen tycker jag att det ändå är någonstans så fantastiskt att konstatera, vad är det som avgör hur domen i slutändan faller? Det är faktiskt inte vad som stod i böckerna. Det står det som har sitt namn i livets, alltså de som inte har sitt namn i livets bok, går förlorade. Allting handlar om man har sitt namn i livets bok eller inte. Och då läser vi så här i de berömda verserna i Johannes 3, 16, 17, 18. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Gud har inte sänt sin son till världen för att döma världen utan för att världen ska bli frälst genom honom. Den som tror på honom blir inte dömd, men den som inte tror är redan dömd eftersom han inte tror på Guds enfödde sons namn. En sak som är tydlig i den här texten, det är att det finns det vi kallar för en dubbel utgång. Alltså man kan gå förlorad eller bli räddad. Ett jättetydligt tema genom hela Bibeln.
Faktiskt. Och vi kommer inte undan det. Vissa människor går in i Guds evighet. Andra gör det inte. Jag kommer tillbaka till det strax. Men det är tydligt att det finns en möjlighet att gå förlorad. Men vad den här texten säger oss är att Gud älskar oss så mycket att han gjorde allt som behövdes för att vi skulle kunna bli räddade. Genom att han sände Jesus att dö på korset för vår skull och att återuppstå. Allt vi behöver göra är att ta emot i tro. Var en som tror på honom inte ska gå förlorad utan har evigt liv. Vad är det som avgör om jag har namnet i livets bok? Ja, men det är om jag tror på Jesus. Har jag tagit emot Jesus? Tror jag på honom? Sätter jag mitt hopp till honom? Men den däremot som inte vill tro, säger den här texten, dömer sig själv. Inte Gud, vilket är ganska intressant. För ibland tänker man att tala som en, hur kan en rättfärdig Gud döma människor till att gå förlorade? Eller en god Gud, eller kärlek för Gud? Ja, men vad den här texten säger är ju att den som inte tror är redan dömd. Gud har inte sänt sig så till världen för att döma världen. Utan för att världen ska bli frälst genom honom. Den som tror på honom blir inte dömd. Men den som inte tror är redan dömd. Eftersom man inte tror på Guds enfödde sons namn. Genom att sätta vårt hopp till Jesus. Så blir vi räddade. Det är den enda vägen till räddning som finns. Det är som att tron är som en bro. Och över ett stup. Och jag kommer gående här så väljer jag att gå på bron. Ja, men då går det jättebra. Men en annan person tycker att den där bron vill jag inte bry mig om. Och så kraschar rätt ner och så säger man, vilken elak bro som dömde mig att rasa. Förstår ni? Det var lite, kanske lite dålig bild. Men det är liksom en konsekvens av ett egna beslutet att inte tro. Sen finns det ju jättesvåra frågor kopplade till det här då, med alla människor som aldrig har hört om Jesus, människor som kanske har hört om Jesus men har svårt att tro på grund av saker som har hänt i livet för dem. Och då tänker jag att exakt hur den här domen kommer bli, vart gränsen kommer gå, vilka som går förlorade och vilka som blir rädda. Jag får bara lita på att där har Gud koll på. Hans dom kommer vara riktig och korrekt. Jag tänker inte gå här och peka ut, men jag däremot... Och säga liksom att den och den och den och den kommer att gå till helvetet. Det tänker jag inte göra. Det får Gud döma eller bedöma. Eller vad ska jag säga. Men det jag däremot är helt säker på det är att den som i det här livet sätter sin tro till Jesus. Lever med Jesus. Kan vara trygg i att jag kommer bli räddad. Det är det centrala. Och då kommer vi då fram till det här med evigheten. Och jag tänkte börja med att säga någonting om de som går förlorade. För det är ändå tydligt genom Bibeln att vi har en dubbel utgång. Och det har varit en debatt om det här. För er som följer med i kristen media, tidningen Dagen till exempel, har det varit en ganska livlig debatt under den här våren om just det här med att gå förlorad. Och vad är det bibeltexterna säger? Jag har inte tid att läsa igenom alla texterna här nu. Det finns massor med texter, men de spretar lite grann. Den texten vi läser nu talade om att, ja, den sista texten talar om att gå förlorad. Och sätter det i kontrast till att inte få evigt liv. Man kan få evigt liv eller gå förlorad. Alltså man förlorar det eviga livet. Det är liksom ett perspektiv som Johannes kapitel 3 är inne på. I den texten vi läste från Uppenbarelseboken handlar det om att kastas i eldsjön. En parentes. Det står inte att människorna som kastas i eldsjön brinner för evigt. Eldsjön brinner för evigt. Satan och antikrist och den falska profeten brinner för evigt, står det. Men det står inte att människorna brinner för evigt. Det står bara att de kastades i sjön. Det är ju en intressant, bara en parentes. Det finns också andra bilder. En annan bild handlar om att stå att man hamnar utanför. Utanför staden. Jesus själv säger vid något tillfälle, utanför i mörkret. Så det finns ganska, det är lite spretigt. Vad innebär det att gå förlorad? Och man kan i kristenheten egentligen skönja fyra huvudspår hur man ser på det här. Även om de här huvudspåren kan skiljas något inom sig. Antingen tänker man att gå förlorad handlar om ett evigt straff. Eller
evig plåga. Inte nödvändigtvis evig medvetenhet. Men någon slags straff eller så som pågår på något sätt. Det andra alternativet, det är evig död. Alltså man tänker sig att man återgår ungefär till den tillstånd man hade innan man föddes. Det vill säga, man fanns inte. Man dör, så som en ateist föreställer sig att döden är. Det är liksom slut. Och att den här eldsjön är en bild för hur man förbränns, liksom förgås, försvinner. Man tycker att det här då texten går förlorad skulle kunna vara en sån. Som skulle kunna antyda det också då. Som ställer då att få evigt liv eller gå förlorad. Det vill säga, det var det eviga livet som vi var destinerade till, men man förlorade det och då hamnar man under evigt död, som då skulle handla om ett utslocknande. En annan variant kallas för universalism. Säger att ja, men Jesu nåd räcker alla. Oavsett vad. Guds kärlek är så stor att den omfattar alla. Alla kommer bli räddade. Och sen finns då den katolska läran om skärselden, där man tänker sig då att alla utom helgonen får då hamna under en tid i elden. Beroende på hur bra du har levt ditt liv, beroende på om du har trott på Jesus eller inte, det finns olika saker som då gör grund för hur länge du hamnar i den här elden. Och då kan man då teoretiskt säga att en genomond människa skulle då kunna brinna där för evigt, som man då kan tänka sig då att antikrist skulle kunna vara. Men andra människor, om man döms till en tid i skärselden, x antal hundra år eller vad det nu handlar om, och sen får man gå in i evigheten. Det är ju den katolska tanken. Och då menar jag så här, att varken universalismen eller den här skärseldstanken har något starkt bibelstöd. Väldigt tveksamt bibelstöd, ska jag säga. Därför så är det någon av de två förstnämnda som jag tänker stämmer bäst med bibeltexterna. Och exakt hur det här blir, det vet jag inte. Bibeln är inte jättetydlig på den punkten. Men att det är en dubbel utgång, att somliga faktiskt går förlorade och att det är på något sätt en slutgiltig, det är tydligt. Men hur går det för oss då, frälsta? Nu ska vi lämna helvetet och titta på något roligare. Vi fortsätter in i kapitel 21 i Uppenbarelseboken. Och då står det så här. Och jag såg en ny himmel och en ny jord. Den första himlen och den första jorden var borta. Och havet fanns inte mer. Jag såg den heliga staden, den nya Jerusalem, komma ner från himlen från Gud, redo som en brud som är smyckad för sin man. Och jag hörde en stark röst från tronen. Se, nu står Guds boning bland människorna. Han ska bo hos dem. Det ska vara hans folk. Gud själv ska vara hos dem. Och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer. Ingen sorg, ingen gråt och ingen plåga. För det som förr var är borta. Jag ska säga någonting om det nya Jerusalem alldeles strax. Men jag tycker det är fantastiskt det här med. Se, nu står Guds boning bland människorna. Han ska bo hos dem. Det ska vara hans folk och Gud själv ska vara hos dem. Vi är ju liksom tillbaka till ordningen i Edens lustgård. Där Gud vandrar ihop med Adam och Eva. Man liksom lever i en tajt gemenskap. Han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer. Ingen sorg, ingen gråt och ingen plåga. Fantastiskt. Va? Och där får vi vara, ska vi få vara med. Ingen mer död. Ingen sorg, ingen plåga. Om det inte finns någon sorg eller gråt, så kan det ju inte ens vara, alltså det är så bra att det inte ens kan vara långtråkigt, för att det bara är bra. Vi ska läsa vidare från vers 9. En av de sju änglarna med de sju skålarna som var fyllda med de sju sista plågorna kom och talade till mig och sa: kom, jag ska visa dig bruden, lammets hustru. Och han förde mig i anden upp på ett stort högt berg och visade mig den heliga staden som kom ner från himlen från Gud. Den hade Guds härlighet, dess strålglans var som den dyrbaraste ädelsten, som kristallklar jaspis. Staden hade en stor och hög mur med 12 portar. I portarna fanns 12 änglar.
Där var också namn inskrivna, namnen på Israels barns 12 stammar. I öster fanns 3 portar, i norr 3 portar, i söder 3 portar och i väster 3 portar. Stadsmuren hade 12 grundstenar och på dem stod de 12 namnen på lammets 12 apostlar. Här så säger då, får Johannes reda på den här ängeln, att jag ska visa dig bruden. Lammets hustru, alltså Jesu hustru. Det här är ju naturligtvis ett bildspråk. Jag tror inte att det är en enskild person det här handlar om, utan det är ju naturligtvis symbolik det här. Och det är intressant att när han då ska få se den här bruden, då börjar han tala om en stad. Och han förde mig i anden upp till ett stort berg och visade mig den heliga staden Jerusalem som kom ner från himlen från Gud. Så bruden och staden är synonyma. Och staden har både Israels 12 stammar skrivna på sig och lammets 12 apostlar skrivna på sig. Jag tolkar det som att det här handlar om både Israel och församlingen. Det är på något sätt Guds. Jag tror inte att det är, i någon mening är det två folk, men ändå ett. Så på något sätt sitter ihop. Staden blir någon slags symbol för Guds rike och Guds folk. Boningsplatsen för Guds folk. Och man kan ju fundera över, är det här rent symboliskt? Att det här är en bild på Guds folk, Israel församlingen tillsammans? Eller är det en bild på, är det faktiskt en fysisk stad också där vi ska få bo i evigheten? Jag vet inte. Och jag funderar på, kanske både och. Både en bild och en symbol och samtidigt faktiskt en fysisk stad som kommer finna i den nya omskapade världen. Ja, vi fortsätter från vers 22. Något tempel såg jag inte i staden, för Herren, Gud, den allsmäktige och lammet är dess tempel. Staden behöver inte sol eller måne för att få ljus, för Guds härlighet lyser upp den och dess lampa är lammet. Och folken ska vandra i dess ljus och jordens kungar ska föras in sin härlighet i den. Dess portar ska aldrig stängas om dagen, natt ska inte finnas där och folkens härlighet ska föras in i staden. Inget mörker, ingen natt. Och det kanske beskriver en fysisk tillvaro utan natt och mörker och så. Men jag tänker att det är ju, alltså mörker är ju också en djupare andlig symbol. Och själslig symbol för den delen också. Man kan uppleva mörker. Alltså. Men där finns det inget mörker, hörrni. Inget mörker! Vi går in i kapitel 22. Och fortsätter att läsa från vers 1-6. Och han visade mig en flod med livets vatten, klar som kristall, som går ut från Guds och lammets tron. Mitt på stadens gata, på båda sidor av floden, står livets träd. Det bär frukt 12 gånger. Varje månad ger det sin frukt och trädets löv ger läkedom åt folken. Ingen förbannelse ska finnas mer. Guds och lammets tron ska stå i staden och hans tjänare ska tjäna honom. De ska se hans ansikte och bära hans namn på sina pannor. Ingen natt ska finnas mer, de behöver inte lampors sken eller solens ljus, för Herren Gud ska lysa över dem. Och de ska regera som kungar i evighetens evighet. Och han sa till mig, dessa ord är trovärdiga och sanna. Herren, profeternas andars Gud, har sänt sin ängel för att visa sin tjänare vad som snart måste ske. Alltså vi läser här om livets vatten som väller fram som en flod. Alltså det står ju om anden att det ska bli en källa av levande vatten inom var och en som tror. Men här har vi livets vatten som väller fram och genomsyrar hela staden som en mäktig flod som liksom bara tånar fram. Vi läser om livets träd som bär frukt 12 gånger. För mig är det en symbol för att det finns liksom, det finns för alla. Ett fruktträd som vi har, minst i vår del av världen, bär ofta frukt en gång om året. Och sen finns det inget. Vilket är en ganska bra bild för ordningen i den här världen. Vissa har mycket, andra har inget. Men där, livets träd bär frukt 12 gånger, hela tiden. Bladen är läkedom åt folken. Det behöver vi. Ingen förbannelse.
ska finnas mer. Inget mörker. Ja, jag tycker det här är fantastiska texter. Det är det här det handlar om. Alltså det är det här det ska leda fram till. Det är mycket kamp, det är mycket jobbigt, det är mörker på vägen. Men det är dit vi är på väg. Och Jesus talar ju om det här med den yttersta tiden som en förlossning, en kvinna som ska förlösas. Och jag tycker att det är en fantastisk bild. Med liksom, det börjar med lite tecken på att det närmar sig. Det blir värre och värre, intensivare och intensivare. Ganska smärtsamt på slutet, men det är för att det som ska komma är någonting så otroligt fantastiskt. I en förlossning här på jorden är att ett nytt liv ska föras fram. Här handlar det om att den här världen ska förlösas från syndens band, från ondska, från mörker. Vi ska få gå in i en tid av evig fred, av ljus. I en tillvaro där det inte finns någon död och ingen sorg och ingen plåga. Där livets vatten bara forsar fram. Inte bara en liten källa. Det är fantastiskt att vi har anden idag som pålar i vårt inre. Men där finns det liksom hela tillvaron plägras av livets vatten. Det här är ju alltså... Det är någonting helt fantastiskt som vi har sett fram emot. Och hämta kraft ur. Jag ska nu... Ja, liksom, nu har vi nått hela vägen fram. Och jag tänker ta några minuter och göra en liten återblick och summering av vad vi har sagt. Men jag tänker att vi ska inte hålla på jättelänge med den. Men kanske bara att vi behöver sträcka på oss där vi sitter. Jag har några minuter till kvar. Så bara ställ på er, res på er eller så om ni vill. Ni måste inte. Vill ni sitta kvar får ni det, men... Så åker vi. Det blir en kort paus. Okej, jag tänker nu försöka ge en slags övergripande bild av Bibelns profetiska budskap om den yttersta tiden, om Jesu återkomst och vad vi har sagt. Och det blir ju verkligen vad heter det? Vad säger man? Summering. Det blir ju verkligen inte allt. Det förstår ni. Men till börja med, Gud skapade den här världen fullkomlig. Det är så han har tänkt att det ska vara. Syndafallet förstörde ju harmonin. Men redan när Gud liksom förkunnar dom över synden så kommer den första profetian om återupprättelse. När han säger där att kvinnans avkomma ska krossa ormens huvud. Jag tar om det här första gången. Sen hoppar vi fram till Abraham som får ett löfte om att bli far till ett folk. Och han får ett land som folket ska bo i. Och så får han också löftet att genom detta folk ska jordens alla släkter bli välsignade. Så löftet handlar både om ett folk som ska ha ett land, men också om att på något sätt alla människor på jorden ska kunna ta del av välsignelser på grund av detta, genom detta. Vi hoppar fram till David. Han utlovas en arvinge, Messias kallar vi honom för, som ska sitta på hans tron och inrätta ett evigt rike för Israel. Då det ska bli fred och trygghet för alltid. Det har Gud lovat David. Sen fortsätter Gud och adderar till profeter som Jesaja och Mika de här löftena om att det ska komma en messias som ska regera. Och det adderas då också löftet om att han inte bara ska styra över Israel. Inte bara Israel ska få fred. Mycket av de profetorden handlar om hur Israel ska få återsamlas och få fred. Men både Jesaja och Mika får också reda på att Messias styre kommer också påverka hela skapelsen, hela världen, alla folk. Det ska bli fred och rättfärdighet över hela jorden. Jesaja får ju också veta att Messias också ska komma för att lida och dö för att sona människornas synder. Så det handlar inte bara om att han ska komma och regera, utan och vi tänker ju att det här handlar om att han kommer först, Jesus en gång, han är ju Davids son, kvinnans avkomma, han föddes genom en jungfrufödsel. Han kommer första gång för att dö för våra synder, för att återuppstå. Och när han kommer tillbaka så kommer han för att regera. Jesaja, Mika, Hesekiel
och fler profeter i Gamla testamentet får också veta att Israel kommer att skingras över hela jorden och leva under en lång tid kringspridda bland de hedniska nationerna. Men att de en dag i den yttersta tiden ska återsamlas i sitt land inför Messias ankomst. Bland annat Daniel och Zakaria får budskap om att i den yttersta tiden kommer att uppstå ett mäktigt rike på jorden. Och i det riket en härskare som kommer att kriga mot och förtrycka Israel. I Daniel så får vi också veta om en sista 70:e årsvecka. Alltså Daniel får ju den här väldigt märkliga att Gud säger att en period på 70 gånger 7 år är bestämd för Israels folk. Och den 69:e sån årsveckan, alltså det 483:e året, skulle ju avslutas med Jesu död. Men det är en som är kvar. Och som också hänger ihop med den här härskaren som ska komma och det han ska göra. Enligt Zakaria så kommer Messias att komma och ställa sig på Olivberget och rädda Israel i ett ögonblick då allt slutar vara förlorat. Jerusalem är belägrat, möjligen, det här är lite oklart, har det till och med fallit. Men då, när liksom hoppet ser ut att vara ute, då sätter Messias fötterna på Olivberget. Och Israel ska se upp till mig som det har genomborrat, säger Herren. Och när detta sker så gör han slut på fienderna och på alla världens riken och upprättar det utlovade fridsriket. När vi hoppar fram till Jesus så säger Jesus i sitt eskatologiska tal. Det så talar han om tidstecknen som visar på att slutet närmar sig. Han kallar dem för början på födslovärkarna. Ett antal saker som skulle ske som är som tecken. Nu närmar det sig. Sen säger han att budskapet om riket ska förkunnas, och nu har jag fel citat, det ska Matteus 24:14 ska det stå, inte Matteus 24:15 där. Fel. Kommer fel tryckt i sammanfattningen också. Upptäckte jag nu. Men Jesus säger att budskapet om riket ska förkunnas i hela världen och bli ett vittnesbörd för alla folk. Sen ska slutet komma. Så innan han kommer tillbaka ska detta ske. Sen i Matteus 24:15 så talar Jesus om en tid av nöd som ska drabba den här världen precis före hans ankomst. Det ska vara en tid av nöd vars like aldrig tidigare funnits och inte heller ska finnas därefter. Och det här har vi diskuterat, att en del då tolkare ser det här som en profetia om Jerusalems förstöring år 70. Och det var en hemsk tid, inte minst för Israel. Ingen tvekan om det. Men att säga att det aldrig genom hela världshistorien någonstans i något land har funnits en tid som liknade det, det är helt enkelt inte korrekt. Så därför kan det inte handla om år 70. Jesus måste tala om något annat. En nöd som då drabbar världen när vi närmar oss slutet. Precis när vi är inne mot slutet. Den kommer börja med något som då kallas för förödelsens styggelse. Vi har också talat om det. Det är ju en händelse som han citerar en profetia av Daniel som hade gått i uppfyllelse i en grekisk kung som hette Antiochus den fjärde Epifanes som skändade templet i Jerusalem. Satte upp en avgudastaty föreställande Zeus inne i själva det heliga i templet och avskaffade också för en period då offret till Gud där. Han förbjöd all tillbedjan till Gud tills att israelerna liksom lyckades kasta ut dem och renade templet på nytt. Jesus säger alltså att det här ska på något sätt återupprepas. Och då har vi diskuterat det. Om det skulle kunna vara ett bokstavligt, alltså att ett nytt judiskt tempel där det sker ett liksom vanhelgande i. Men det här skulle också kunna vara en mer symboliskt upprepande på något sätt. Ett avfall, ett skändande som påverkar Guds folks tillbedjan och så. När den här tiden av nöden är slut, säger Jesus, då kommer han tillbaka. Och det kommer markeras av stora undertecken i hela skapelsen. Det går inte att missa. Och i samband med Jesu återkomst ska också de troende samlas till honom. Det står att han ska sända ut sina änglar och samla sina utvalda till djuret av en stor basun. Och i första Thessalonikerbrevets fjärde kapitel så talar Paulus om det som kallas för uppryckandet. Att det kommer en dag då alla som tror på Jesus, som någonsin har levt i tro på Jesus, ska samlas till honom. De som har dött och trott på Jesus ska återuppstå. Och de som på så sätt ryckas upp till Jesus och de som lever i tron på Jesus i världen då ska tillsammans med de döda troende liksom samlas till Jesus. Och så ska vi alltid vara tillsammans med varandra och med honom, säger
Paulus, och så säger han, trösta därför varandra med dessa ord. Vi ska inte gå runt och vara rädda för uppryckandet. Det är ett budskap för tröst. Det kommer en dag när vi ska få samlas till Jesus. Vi ska få leva för evigt i en fullkomlig värld. I andra Thessalonikerbrevets andra kapitel talar Paulus om saker som ska ske innan Jesus kommer tillbaka. Bland annat talar han om något som kallas för avfallet som ska ske. Han talar om att den laglöse ska öppet träda fram. Och det står om honom där att han ska sätta sig i Guds tempel och utge sig för att vara Gud. Det vill säga, han ska göra samma sak som Antiochus den gjorde. Det som Jesus då säger är liksom startskottet på den sista tidens lidande. Så påstår samtidigt Paulus att laglöshetens hemlighet är redan verksam. Men på slutet så kommer en person som personifierar detta. Och hans ankomst är ett verk av Satan med stor kraft, skriver Paulus där. Johannes talar om i sitt första brev hur det finns en antikrist som ska komma. Samtidigt så talar han om hur antikrist ande är verksam redan. Och att det därför också finns många antikrister. Och jag kopplar ihop det här med det Paulus skriver om laglöshetens hemlighet som är verksam. Men i den sista tiden kommer en person som liksom personifierar detta helt, den laglöse. Så jag tänker att den laglöse som Paulus talar om och antikrist som Johannes talar om är samma, en och samma person. Eller en och samma sak. När vi sen kommer in i uppenbarelseboken så talade vi om hur uppenbarelseboken beskriver då genom de sju sigillen, de sju basunerna och de sju skålarna en värld, en natur som liksom faller samman i kaos. Och det här verkar kunna ske på lite olika sätt, men genom både då utbredd synd, genom natur- och miljökatastrofer, genom också andliga maktens härningar, genom svält, krig, förtryck, våld, så blir världen successivt mer och mer obeboelig. Och vi diskuterade, är det här exakt 21 liksom händelser, 3x7 händelser? Är siffersymboliken mer än ett pedagogiskt grepp? Det kan man fundera på. Men om man zoomar ut från detaljerna i de här händelserna och tittar liksom, vad berättas för övergripande historia, så är det ju en värld som på något sätt rör sig mer och mer in i kaos. En natur som kollapsar. Och jag menar, jag tycker vi ser det här idag. Och jag kan tänka mig att det här är någonting vi lever i, åtminstone i början av. Samtidigt beskriver Uppenbarelseboken då hur de onda makterna mobiliserar i världen mot Kristus inför hans ankomst. Vi läste om vilddjuret som vi då också sa är antikrist. Som både är en andemakt förbunden med Satan, vars makt kommer från Satan. Samtidigt är det antikristliga stormaktsbyggnader, riken som har funnits genom världshistorien, som har varit under inflytande av en och samma andemakt, och som i den yttersta tiden kommer den sista sådan som i sig liksom representerar allt vad denna andemakt står för. Men det är också en härskare i detta rike som är liksom en manifestation av denna andemakt. Och många antikrister har funnits. Så sådana här har liksom kommit och gått genom historien. Men en särskilt i den sista tiden som i sig själv är i bestämd form antikrist ska träda fram. Detta rike och dess härskare kommer att dominera världen i den yttersta tiden. Och antikrist, både anden och riken och härskaren, förtrycker alla som står emot honom. Och särskilt Guds folk, både Israel och församlingen. Och det verkar också som att vilddjuret genomgår någon slags falsk återuppståndelse. Vi läste om att det ena huvudet har fått ett dödligt hugg och fått liv. Vi talade också om väldigt märkligt hur det fanns en åttonde som ändå var en av de sju och så vidare. Men det här är en slags falsk återuppståndelse som kan antingen handla om att själva riket eller ideologin som riket representerar återuppstår. Det kan vara en historisk stormakt som kommer tillbaka eller en stormakt som finns i modern tid som försvinner och kommer igen på något sätt eller så. Det kan också vara personen i sig, antikristen eller härskaren, som verkar liksom vara slut eller död rent fysiskt eller på väg att dö i varje fall. Men får liksom nytt liv och kommer igen. Det kan vara både och, både riket och härskaren, tror jag personligen.
Vi läste också om det andra vilddjuret som kallas för den falske profeten, som får jordens befolkning att dyrka, till och med tillbe antikrist, som inför ett nytt ekonomiskt system som kräver underkastelse och full lojalitet. I samverkan med det här vilddjuret finns också det som då kallas för skökan, eller det stora Babylon. Där begreppet då skökan symboliserar i sig själv avfall av guderi, att sälja ut sin trohet mot pengar, status, inflytande och så vidare. Babylon är en symbol för en stad och kan tolkas som en bokstavlig stad eller som en bild för en gudsfrånvänd civilisation. Möjligen både och samtidigt. Uppenbarelseboken beskriver hur både då skökan och Babylon går mot sin undergång. Kommer inte bestå. Och precis i slutet, innan Guds stora dag, så samlar Satan, antikristen och falska profeten världens härskare och det styrker till sista slag mot Gud. Sen beskriver Uppenbarelseboken hur Jesus kommer. Hur ondskans alla makter, både de andliga och mänskliga, krossas i ett enda ögonblick. Och vilddjuret kastas i eldsjön. Och det här tycker jag är, det är mäktigt. Att tänka sig liksom att de här, så, det kan ju se så fruktansvärt stora och mäktiga och väldiga och oövervinnliga ut i den här världen. Dessa stora härskare och riken. Och andemakter som står bakom allt sammans. Alltså det kan ju verka så skrämmande och mäktigt och stort. Men när Jesus väl kliver fram, då är de ingenting. Inför hans makt är de ingenting. Och jag menar, oavsett om vi lever den sista tiden eller inte, eller yttersta tiden eller inte, så tycker jag att det finns ett hopp i detta när man ser saker och ting ske liksom i samhället, i världen. Och man kan fundera, hur ska det gå? Det kan kännas hopplöst. Men då är det gott att påminna sig om att alla dessa som vi kan tycka verkar mäktiga och stora och svårbegripligt och allt det här, det kommer inte, det är ingenting inför Jesus. För vår frälsare som är kungars kung och herrars herre, måste de böja sig när han väljer befallningen. De kan inte annat. De blir chanslösa. Hur stora, mäktiga och inflytelserika de än kan verka i våra ögon. Därefter beskriver Uppenbarelseboken då, som vi har talat om idag, hur Satan fängslas för 1000 år. Under de 1000 åren kommer Kristus att regera på jorden, hans heliga med honom. Det kallas för 1000-årsriket. Sen sätts av någon underlig anledning Satan lös igen. Han samlar många till sista slagen mot Gud. Men han och det som följer honom går mot sin undergång. Och i slutet av Uppenbarelseboken beskrivs hur Gud håller dom. Det som inte har sitt namn i livets bok kastas i eldsjön. Men det som har sitt namn i livets bok får följa med in i den omskapade världen där evig fred och rättfärdighet får råda. Och där finns ingen sjukdom, nöd eller död mer. Och det är det vi har att se fram emot. Så för att sammanfatta då ännu mer sammanfattningsvis, liksom en slags händelseförlopp här. Hur tror jag i väldigt övergripande termer, liksom, vad kommer ske i den yttersta tiden? Och jag har delat upp det så här då. Vi har inför vedermödan så finns det tidstecknen som visar på att tiden närmar sig. Det finns saker som ska hända som Jesus har talat om. Ett jättestort tidstecken är ju att Israel börjar återsamlas och en judisk stat återupprättas. Det måste ske för att vissa av sakerna ska kunna inträffa. Gamla testamentet talar om det. Och det tycker jag är fascinerande är att det har ju skett. Och det var väldigt i ropet för liksom, när det startade Israel bildades och så vidare, att oj, nu har vi bekräftelse på liksom att Bibelns profetier om liksom de yttersta tingen, de är sanna, de är riktiga. Men det har ju börjat fejda nu. Men det här är ett enormt tidstecken. Backar vi 100 år i tiden var det väl ingen som trodde att det skulle kunna bli verklighet att det skulle finnas ett Israel. Än mindre att det skulle styra Jerusalem. Och det var en orsak till att man ifrågasatte de här texterna. Och tänkte att ja, vi måste tolka det på något annat sätt. Men idag finns det där. Det är ganska häftigt. Israel ska återsamlas. Det här ska kallas för avfallet ska ske. Vi pratade om det i början. Första eller andra gången. Andra gången måste det ha varit. Tror jag. Tredje, andra, ja, spelar roll. Vi talade om det i alla fall. och jag tänker att det
kanske är så att vi är i den tiden. Möjligen är det också så att de här första selen börjar redan under den här tiden. Det är inte jättetydligt med de här serierna när det börjar. Jag tänker också att troligtvis uppstår antikristrike och antikristamakten, även om vi liksom inte riktigt än kan se att det är den antikrist liksom, förrän vi kommer in i det som kallas för vedermödan. Den andra delen sen då, det var inför vedermödan. När vi kommer fram till det då som kallas för vedermödan, så kommer ju då den här sista, det är den sista stora nöden som Jesus talar om. Där hör ju den här sista årsveckan hemma. Som Daniel har talat om, det här med fröden som stiger sig. Du kan bläddra ner det där så tar vi det. Under perioden så dominerar antikristvärlden med den falska profeten vid sin sida. Sillen, basunerna, skålarna. En del av det kan ha hänt redan innan. Men det slutförs i alla fall här. Vredeskålarna, det måste ju vara, för det är så otroligt intensiva händelser som påverkar hela naturen så mycket, så drastiskt, att det måste vara precis i slutet innan Jesus kommer. Och i slutet av vedermödan så mobiliserar de onda andemakterna sina krafter. Ett sista slag mot Israel. Belägrar Jerusalem, möjligtvis intas också staden. Nästa bild. Då kommer Jesus. Ställer sina fötter på Olivberget. Och hela världens befolkning ska se honom. Israel ska se upp till honom som har genomborrat, och Jesus gör slut på de onda makterna i ett ögonblick. Och tusenårsriket inrättas. Och sen kommer då domen och evigheten. Så, det var en ännu mer summerisk sammanfattning av hur jag tänker ungefär ett slags händelseförlopp i den sista tiden. Och jag ska bara kort ge några reflektioner innan vi går fikar. Jag har redan sagt det här, bilden av en förlossning tycker jag är fascinerande som Jesus använder sig av. Och jag tror att det ligger mycket i det. Jag tänker också att det finns ett syfte från Guds sida i att låta de här sakerna inträffa. Jag tänker att det handlar om, alltså de mer negativa sakerna. Jag tänker att det handlar om att få människor att omvända sig. Ytterst är det det handlar om. Det handlar om att på något sätt avslöja vad en gudsfrånvänd civilisation leder till. Att någon slags mänsklighetens uppror mot Gud får på något sätt blomma ut i sin fulla, visa sitt på något sätt fula tryne fullt ut. Det är att människorna ska få upp ögonen för sin egen oförmåga att frälsa oss själva. Hur mycket vi än försöker, klarar vi inte utan Gud. Det handlar om att avslöja de onda makternas ondska. Genom att låta dem liksom få mer fritt spelrum precis på slutet. Där de avslöjar syndens mörker. Och jag tänker att allt det syftar ändå någonstans till omvändelse. Och budskapet kärna genom allt detta, det är att det är Gud som har makten. Jesus har segern. Han är segraren. Och oavsett om vi lever den sista tiden eller inte, så får vi ju hämta på något sätt uppmuntran i detta, att vi ser att alla de här hemskheterna och makten, men i slutändan är det Gud som har makten. Jesus kommer stå där som segraren, och det kommer inte ens liksom krävas ett slag i vanlig mening. Guds makt är fullkomlig, fullständig menar jag. Ja, den är fullkomlig också för den delen. Och det är faktiskt så, vilket jag tycker är fascinerande, det är Guds rike, Guds folk som kommer att stå kvar. Babylon faller, antikristrike faller, antikrist faller, falska profeten faller, till och med djävulen faller till sist. Kvar står ju liksom det nya Jerusalem, Guds rike, lammets brud. Jag menar, jag har symboliken här. Det är ju grundbudskapet. Och vi som tror att vi är med i detta, vi ska få vara med i en fantastisk evighet. Och som jag citerade första kvällen, första bibelstudiet, där Paulus talar om att när vi väl har kommit dit, så kommer alla prövningar den här tiden att väga lätt i jämförelse med den härlighet som då kommer att bli vår. Det är fantastiskt. Så det här är, trots alla elände och hemskheter vi har studerat, i grund och botten ett budskap om hopp och seger. Amen. Kan du spola tillbaka bara till den sista bilden där
Ni kommer få det här. Jag har en sammanfattning av dagen också. Jag har den här, så ni kan ta med den. Gör så här, ta och skicka vidare helt enkelt. Jag tror att det finns 20 eller 25 ex, och vi är kanske, så att ni som är par kanske kan ta ett var. Ja, jag menar en tillsammans. Ja. Ni som är par, ta ett var, vi andra får dela. Den har en fram- och en baksida också. Så. Yes. Hörrni, med det säger jag tack. Och så fortsätter vi med frågestunden efter vi har tagit lite fika där inne.